Ja, medan vi sov i natt så hade vi ett skådespel med norrsken strax utanför Jokkmokk. Se vilken vacker timelapse här som Anders har fångat. Den här filmsnutten kan man se igen på TV4 Väders Facebook-sida. Där kan man även läsa om varför norrsken uppkommer. Och även i vissa situationer kan man ju se det långt ner över södra Sverige. Men det finns ju några undantag och det finns också några krav för att man ska kunna se norrsken. Ett av de mest viktiga kraven är att det ska vara klart väder, för annars skymmer ju molnen då sikten.